Det är hemmalaget HV71 till höger i bild med de mörka dräkterna, Frölunda i de vita röda. Pucken ut ur zon kan bli ett friläge istället. Det är ett jätteläge för Frölunda att göra 1-0. Michel Karvinen. Svensson tar sig in framför mål och den där blir farligt och räddningen återigen bra från Stefanie Nitby när Eriksson får ett jätteläge. Mera HV71 här, puck in framför mål och där sitter den ju. Rakolainen kvitterar efter 2,5 minuter i den andra perioden till 1-1. Tryck här nu när Linder skickar in den där framför mål. Återigen räddning från Keisala som styr ut den med benskyddet. Vesa igen. Här är det mål. Frölunda svarar snabbt. Karvinen gör det här så läckert, så läckert. Och hon gör sitt andra mål i matchen för 3-1 Frölunda. Nilsson. Ja, fin passning. Backhand avslut och så tar den på egen spelare och går in i mål. Elin Svensson, ska man hitta ett tröstmål här då? Svensson gör ju det här bra hela vägen, men det är ett ypperligt försvarsarbete också från Frölunda som vinner den här matchen. Man gör det med 4-1.